påkostat. Nej, nu får du slappna av, Rudolf. Va? Ni är på semester. Jag kan inte slappna av innan jag åker på semester. Jag åker på semester för att bli avslappnad. När vi kommer hem då ska du se på en som är avslappnad. May I check your bag, sir? No, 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 no. Yes, you can take them. Det ingår, Rudolf. Väskan. Kom. Killar, vänta. Vänta, vi ska checka in först. Anna, kom igen. Känner du inte min tjusa kraft? Känner du inget? Kanske lite, typ som små smuller liksom.